Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon Quest! På tal om mustaschet, jag som är Danne. Och kolla, här är Mankey! Mankey! Level 23! Alltså, det är så kul att de bara kan kika förbi så här. Och jag gillar dem. Det är så trevligt att de bara kommer förbi på random och bara kommer in i våran lilla mysiga lilla bas. Våran mysiga lilla bas. Har vi någon annan som är på gång? Nej, okej. Okay. Sen har vi en till sen här är klar. Vilket är fantastiskt. Och så trycker vi på den här. Och så hoppas vi på att vi ska jajelota. Kolla, vi, sakta men säkert. Men jag tänker man vill ju ha, man vill ju ha den här Mewtwo Arch som ökar med 700. Eller kostar 700 och den ökar med 1 i batteriet. Så Pikachu Surfboard multiple. Jag säger nej tack. Jag säger nej tack till just nu. Just nu är nej tack, men nej tack. All right, vi går ut på expedition dit vi vill fara ut som helst. Det jag vet ni alla väntar och längtar efter. Oh snap, där kan vi inte vara. Hur var det här området? Kan vi ta den nu? Den är tight. Och här är det. Alltså, vi kan köra en här. Det är nej, bug är bra i området. Vad betyder det? Gult då? Det är gult flying. Nej, det måste vara sämre. Det måste vara. Nej, det är tvärtom. Flying ska vara, jag ska äga bugs. Konstigt. Det här blir svårt. Jag känner på mig att det kommer. I nytt område. Energi! Kraft! Oh snap! Bi-bi-bi! En Pidgeot! Skjut den! Skjut Pidgeot! Koink! Gör weaken på alla. Le på dem! Alright, ta dem! Ta dem och visa vem som bestämmer! Det är jag! Jag som bestämmer! Ja, det gick ju rimligt bra i alla fall den här första, men... det är inte över än! Det är definitivt inte över än. Vi lider med alla boost alltså. Oh my god. Boink. Och så, hej då. Oh. Wow. Okej, okay. Ja men det är lugnt. Det är lugnt, vi har dem där ska ni se. Boink. Oh nej. Oh nej, det måste, bra. Jag var snabb med där i alla fall. Oh snap, det känns som det är Krabby som är. Han är ju våran brawler. Det är han som är Krab-brawler. Men gud vad den tog mycket, är det chancy? Det måste vara en chancy där. Åh nej. Au! Jag måste ha sköld på de här, annars går inte det. Men gud vad den tålde. Kan du typ inte? Boink. Okej, jag måste skölda. Au. Men gud, kan du sluta tåla så mycket? Så ja. Du får lite sköld minus jävla, det är bra. Ta den. Flyr den nu också? Den flydde! Huh. Weird, det kanske var rare att det var sån specialgubbe i det området. Vad vet jag. Jag misstänker det i alla fall. Boink. Nej, jag har glömt källor och ingen buff nu, eller? Nu har jag det, jaha. Ja. Gör inte helt. Okej, skjut upp. You got this, bros. Drowsy. Nu är det där bara eradicate. Okej, cool. Sista nu. Åh nej. Vi måste verkligen kräva på mycket stryk nu. Det tycker jag inte om. Tycker jag inte om alls. Mjauf. Mjauf. Ta ner dem. Ta ner allihopa. Okej, så. Hej då. Okej, nu kommer de andra stora gubbar. Det lär ju vara en... Vad heter de då? Jag kommer knappt ihåg vad den heter. Mjauffs utveckling. Ja, tusan, kom igen. Nej, vad heter Persian? Jo, tror jag. Di-di-di-di-di-di. Hör du? Kom igen. Ner med den bara. Visa vem som bestämmer. Ja, okej. Okay. Sista nu då. Ja, det var Persian. Ja, det var Persian heter de. Bra, kolla. Bam. Wow, gick den på den? Vad tusan är det om? Okej. Var redo. Var beredd. Okej, hej då. Ice beam. Nej, Krabby, nej. Nej, gud vad ont det gjorde.
Okej, det är tur att Shelder har all defense i världen. Det är så sjukt bra. Ajajaja, slå du, det är lugnt. Vi har det. Så ja. Får vi debuffa den här? Nej, just det, så. Hopp. Han slår liksom hela samman. Nej, det blir inte. Shelder tar allting. Så sjukt OP. Ah, nej, Growlithe, nej. Verkligen ingen chans. Åh, oh, kolla vad strykt han får. Men Sheldon, han står rakt igenom allt. Han är inte rädd för någonting. Jag känner på mig, vi måste ändra våra team snart. För det är bara Sheldon som är bra. Okej, vi måste ha mer defense. Wow. Okej, kom igen, Growlithe. Gör en grej. Lägg honom. Åh, yeah. Au! Nej, vad tusan. Åh, oh, nej, det är lugnt. Okej, bra. Det var så sjukt. Kom igen, äg honom. Och det var ju tight. Okej. Ta den där. Ta ner den. Åh, nej. Åh, vi tog den precis. Det är knappt så Sheldon kunde ta det där faktiskt. Vi kommer måste buffa upp våra kompisar nu. De måste bli starkare. Åh, Sheldon går på level. Det är bra. Sheldon behöver det. Sen Krabby var... Alltså, de är ganska höglevelade. Men samtidigt, det är, de har ingen chans. Åh, kolla den där Sturdy Stone. Inte illa. Inte illa alls faktiskt. Det var ganska bra. Nice. Nice. Nice surprise. Okej, okay, då kollar vi i våran quest först. Så vi fick något nytt där. Normal, okej, okay, balm, okej, okay, cool. Jo, sen just det, så den här var klar nu. Så vi, våran cooking är klar nu. Och den kommer ju ge, för vi har massa stora den bara. Det var bara det som var experimentet för mig. Bip. Aje låda, kolla nu, okej, okay. Ge någonting bra, kom igen nu. Ge någonting bra, vi behöver någonting bra. Och a few minerals and a lot of soft things. Okej, okay, sure. Ground type, okej, okay. Kom igen, tur. Vad var det för någon? Men! Vi har ju redan Cubone! Fast den här är väl 24? All right, Cubone! Okej! Tack, Cubone! Då har vi två Cubones. Då får vi träna upp en kanske. Okej, okay, men då vill jag... Vi måste göra så här. Då prövar vi bara röda igen. Bomb. Bonk, så. Bara röda. Jag vill ha någonting rött. Någonting härligt. Fyra stycken, ooh. Det är bra. All right, sen ska vi kolla vårt team. Jag måste kolla på vårt team. Vi måste ändra det nu, lite grann. Vi ska börja få upp lite. Jag undrar om Growlithe är den jag måste, faktiskt. Åh, jag vill inte byta ut Growlithe. Jag får nästan göra det, tror jag. Okej, och sen vi prövar inte radikalt nu. Och så byter vi ut våran Krabby mot en Mankey. Och så ska vi ändra runt lite grann här med alla våra stones här. Okej, jag tror faktiskt vi blir lite svagare egentligen poängmässigt. Men jag tror de är ganska nice. Sen tänkte jag att vi ska pröva, vi har ju en Cubone. Men jag tror man kan träna på vad som helst. Så jag funderar på att träna upp lite. Om jag vill träna upp min Cubone, för jag gillar Cubone. Och sen vill jag snöra in typ Cubone. Så in honom där. Bara bonk. Det var inte mycket. Sen har vi en Ponyta. Men alltså låg, jag har en låg level som här levelad. Jag tror inte det spelar någon roll med dem, va? Så jag har de här låg levelade, så känns som så meningslöst att ha. Så vi snöra in några sådana. Måste träna upp dem. Vi kör in den där också. Så där ja, det blir bra. Ja, vi prövar. Varför inte? Vi kör. Boink. Mood training. Nej, det var ja, vad bra. Det fanns ju mood training också, det jag tänkte på. Man kan få vad träna upp sin move, och hans move var growl. Growl. Vad är det med den här?
Ah, man ska, är det för att få en ny move eller är det? Ska jag våga? Så har vi vår gamla Shellder mot nya 800. Vi tar bort de gamla. Vi prövar, jag vill ha en ny move. Jag vet inte vad det betyder. Ah, det är så mycket, det kostar så mycket. Så jag säger nej, jag säger nej. Level up kanske. Det här, det ger ju ingenting. De är alldeles för låglevelade för att ge någonting. Däremot vill jag se om det blir skillnad om det är en på nyta och en på nyta. Det känns som det blev skillnad. Men nu ska vi inte göra det ändå. Okej, okay. Ja men då vi prövade det i alla fall. Då fick vi upp en level på Q-bound, bound, bound. Det är bra, det är någonting i alla fall. Det känns som att vi inte har riktigt rätt element på området som vi ska möta nu. Men vi gör våra grej. Vi gör vårt bästa. För det hit det skulle gå. Nej, alltså det, vi är alldeles för låglevelade tror jag. Alltså alldeles för låglevelade. Vad är den här då? Plus 600. Nej, du ser, vi är långt ifrån rätt level liksom. Så jag vet inte tusan vi ska göra det här. Men måste man faktiskt levela upp lite grann kanske? För det här är så stort steg. Alltså det är 900. Man måste ju tänka element här. Och vi har ju inga flying. Jag sålde bort det, men det var så låglevelat så det spelar ingen roll. Men vi ska ju behöva bättre saker. Så undrar om man ska gå. Alltså jag vet inte tusan. Där förlorar vi för att vi tog bort våran shelter nu. Så får vi mindre i bonusen där. Här kanske. Fast jag tror inte det gav så mycket ändå. Tusan vad svårt det blev nu. Vi prövar det här. Gå ner en level. Jag prövar det här. Jag vill se deras action. Jag måste se, jag måste lära mig. Jag måste vara med liksom. Vi måste få mer XP. Annars kommer det här aldrig gå. Mankey har en taunt. Det är bra. Och så Cubone har growl. Jag glömde göra så han fick wide på den. Ja, så kan det gå. Ursäkta. Hopp. Stopp. Ta ner dem. Hej då, bara. Jag hoppar förbi det här. Så vi har sett det på det här området förut. Så vi klipper vidare. Jag kan ju säga att det här var en svår uppmatchning nu. För både Mankey och Cubone får så himla mycket pisk. Det är helt galet. Men som vanligt så är det Shellder som bara håller ställningarna. Och jag kanske ska ha mer vatten Pokémon i teamet. Ska jag bara köra det här området eftersom det är liksom svagt mot vatten? Kanske det är det som är min grej. Tills vidare. Det är där jag har en chans. De andra är ju crazy. Jag måste ha skölden. Oh, au. Men det, de har inte en chans mot Sheldon. Sheldon han tar bara allting. Han tar bara en smäll som bara, ja. Kan inte skada honom. Så sjukt bra. Okej, ta ner den. Nej, ta den. Yes. Åh nej. Men Onix, lägg av nu va. Inte okej, kompis. Åh nej. Kom igen. Hejo. Easy peasy lemon squeezy. Lite XP och lite nya grejer. Det var en bättre grej. Någon level upp? Nope, inte ens i närheten. Jesus vad långt borta. Sturdy Stone. All right, den var bra. Riktigt bra faktiskt. Men då funderar jag, jag tror jag måste satsa om jag ska göra ett team som är... nästa expedition får guld. Nice. Men om jag gör ett team som är liksom vatten. Typ bara med allt vatten vi har. Och så boostar jag upp det. Det får bli en grej. Vi gör så. Okej. Så nu ska vi köra ett team som har 3200. Men jag har två Sheldon. Två Shelders. Var en level 30, en bara 16. Men jag får ändå så sjukt mycket högre boost. Då tänker jag det här området då. Om jag kör här. Då har jag alltså 3200 plus 1600. Det innebär att jag har 4800. Så varför inte? Nu just nu ser jag att min blue screen tar bort min här jättemycket av mig. Men det är lugnt, det kan vi leva med. Kolla nu, alla har sköld. Fantastiskt. Oh Jesus, hör du? Gör vi så. Hallå? Jag vet inte vilken källor som är källor, men den där är viktig. Nu har vi en där framme som tar alla smällar. Det är viktigt nu att vi håller koll på vem som är vän. Eller snarare att Krabby hela tiden får ta att han liksom får ta sin grej här framme. Åh nej. Okej,
Okej, okay, nu är det shield time. Ja, boy. Så ja. Kolla. Team vatten. Det här går bra. Det är bra, bra team alltså. Ursäkta. Ursäkta. Hallå, Ken. Okej. Okay. Där. Och så gör vi, jag måste göra bubble. Vi måste, oh, wow, wow, wow. Okej, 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 allihopa. Gör en grej. Okej, jag tror att jag ser vem som är vem nu i alla fall. För att Disable har vi där nere. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Au. Au. Ja, ah, men kolla, det var ingenting på oss. Det är sköld i barriärlaget alltså. Det här är slow and steady. Jag säger det, då han wins the race. Kom an! Kom an, säger jag! Nej, den här har fått det lite skam. Men jag tror att det är den här lilla bubben. Den som är mindre levlad, liksom. Men det här är Sheldon. Det andra är Sheller. Ta den där. Och så tar vi den där. Ja, precis. Bra där. Åh, nej. Okej, okay. Och hopp. Gör det en grej. Just för att ha Marowak här så vi fick piska förra gången. Jag tycker inte om det. Okej. Okay. Åh nej. Det är lugnt kompisar. Det är lugnt kompisar. Tänker på skölden. Jag gör alltid skölden och har den. Det blir bra. Okej. Okay. Kan jag slå mig till? Yes. Fortfarande ett team kvar. All right. Det är lugnt. Innan det kommer en Marowak. Marowak. All right. Bubble beam. Eller bara bubble i och för sig. Och kom igen hörni, gör er grej. Nej. Gör er grej, så ja. Det är bra. Ta en sköld, ta en sköld. Det är bra, ta bubblor. Bubblorna är snabba i alla fall, till skillnad från isstrålen. Hopp. Och nej, det är Marowak. Han är trycka på den där. Jag kan redan trycka på den, tusan. Hej. Det är bra, det är bra. Okej, okay. Bubble. Nice speed. Nice cream, ska jag vara. All right, all right, all right. Kolla, det är fullt med HP igen. Vi håller bara det här öppet. Vi håller barriären öppet. Och de har ingenting på oss. Det här går ju faktiskt riktigt smidigt. Hopp, hopp. Och ner med skölden. Ner med skölden. Ner med skölden. Ja, kolla teamet här. Vilket bra team, verkligen. De har ingenting på oss. Come on, boy. Come on, boy. Hey! Och ingen feintade. Alltså det här teamet, jag säger det. Det är fantastiskt. Och då fick vi ens vara guld nu, ja. Åh, oh, vad bra. Okej, okay, vi ska level upp. Ja. Ja. Yes. Wow! Kolla Mightyson, det var inte den högsta attacken attacken i sig. Men annars var Mightyson jättehög attack. Men så var det critical hit damage, HP upon recovery och time to recover. Ooh, critical hit damage. Ganska nice alltså. All right. Coolt. Så ska vi se om vi kan boosta upp dem lite grann till nästa battle. Okej, men vi lägger in dem i tänket. All right, vi fick en liten boost där, men inte jättemycket, men alltså vi har en bra boost ändå så här. Då har vi 3300 plus 1700 nästan. Alltså det är nästan 5000. Ja, vi är precis under dem, men jag känner mig lite risky, så jag säger att vi hoppar in och kör. Vi har klarat av såna här utmaningar förut. Vi gör våran grej. Gud, man är genomskinlig idag. All right, så vi kör bara shield team. Och allting kommer gå bra, det tror jag. Aj. Ursäkta. Ursäkta. Just det. Var försiktiga nu. Ska vi slåss? Gud vad den där slog lite hårt, den där Graveler. Wow, det slog faktiskt ganska hårt, ordentligt hårt här. Aj, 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 aj. Det tycker jag inte om. Vi tar ner dem i alla fall. Au. Kan vara en crab, vi fick ganska mycket stryk av den här av Gravelern här. Men vi tog ner den. Easy peasy. Jag säger ju det. Jag säger ju det. Skölden är redo. Okej, okay, så. Gå fram. Och snap. Och snap. Och snap. Och snap. Vi är ändå snabba på det här nu. Nu har vi våran grej. Debuff. Snyggt. Och buff. Ja. Ja. Ursäkta. Isstrålen. Au. Okej. Okay. Nej. Okej, okay, vi måste ha mer sköld där.
Jag får glömma bort dem, de är viktiga. Babbo! Yes! Yes! Okej, okay. Så ja, snyggt. Så nu kan vi springa. Krabby har fått mycket stryk, alltså. Ja, men det är ändå Team Shelter som bygger upp det här. Det är våra team. Team Shelter. När är det där Shelter utvecklas? Är det 36? Jag tror det. För jag tror att det var de stora Shelter då nära jag bara. Det är bra. Diglett! Yay! Dida! Dida! Ah, snäpen där är bra. Okej, okay, det är lugnt. Vi boostar upp nu. Jag måste fokusera på skölden, tror jag faktiskt. Bara för att. Jag tog alla på Krabby för. Lägg av med det där. Okej, okay. Snyggt! Det där låser jättebra, den där Bubble. Bubble! Ja, ursäkta. Oh! Oh nej. Ah! Dugtrio! Oh nej! Klint, klint, klint. Allt går bra. Allt går bra för Danne idag. Nej, inte dig. Inte okej, okay, kompis. Inte okej. Okay. Boink! Ice beam. Snyggt. Au. Så ska det se ut. Okej, okay, sista biten nu då. Krabby, du får inte glömma din sköld. Oh my god, en golem! Ah, snap. Vad stor den var. Det här gör mig nervös. Åh, den gör mig nervös! Wow! Okej, okay. Aj, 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 aj. Oh, snap! Okej, okay, vi måste fokusera på sköldarna som tusan, alltså. Krabby, nej! Okej, okay. Krabby, du har det här. Det är lugnt, kompis. Oh, nej! Oh, nej, oh, nej, oh, nej. Okej, okay. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Au. Det är lugnt, Krabby. Det är lugnt, Krabby, du har det här. Krabby, Krabby, Krabby. Åh, oh, nej, Krabby, nej! Jag tror det kommer gå. Det kommer faktiskt gå, tror jag. Åh, oh, nej! Vi håller sig på avstånd, liksom. Den verkar göra sin mesta attack på nära sig. Så det är ganska klint. Det är ganska bra. Snyggt. Åh, oh, nej. Okej. Okay. Au! Krabby, yay! Du är tillbaka, min vän. Okej, okay, kan ni gå in i samma rum, kanske? Så, bra, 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 bra. Whoop. Yeah, boy! Okej, okay, defense! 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 Yeah, boy! Och sen ice beam! Det här går ju! Du har ingenting på oss, kompis! Åh, nej. All right, ta en del! Ta en del! Så! Ah! Hjälps inte alltid! Okej, okay. Sköld! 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 Nej, men sköld, sa jag! Ah! Det kommer gå bra! Kan du debuffa någon gång, då? Okej, okay, kom igen nu. Kom igen. Come on. Det är lugnt. Håll bara här. Ah, kolla. Yeah. Var det coolt nu då? Ja, jag hade velat ha den där guldgrejen nu egentligen. Det här var bra att döda bossen på det. Men vi klarar det i alla fall. Yay! Kolla Shelter. Snyggt, min vän. Oh, 272. Sturdy Stone. Nice. Jag vet att våran stora Shelter... behöver bara, när den levelar upp kommer den få mer. Åh, en Cubone Stone! Yay! Pokémon upp till level 20 kan få extra experience. Alright. Jag har hittat till en tysta typ. Det var fyra nu helt enkelt. Det här är den som kallas för Tranquility Stone. Den här statyn är i formen av en Cubone. Hmm, jag kanske hittar lite fred. Kanske kommer jag över det. Ja, coolt. Oh yeah! Ba-ba-ba-ba-da. Mm, det finns fler områden här. Kanske ska du utforska dem också. Ja, det kanske vi ska göra. Oh, Broadburst Stone. Okej, okay. Tack så mycket. Challenge. Bulkberry. Tack så mycket. All right, coolt. Vi klarar en massa nya grejer nu. Och sen så, jag vill kolla. Okej, okay, nu ska jag kolla här området. Vad är det? Här behöver vi flying. Vi har inga flying. Och det här området behöver vi vadå? Bug. Vi har ju typ ingen av dem. Flying och bug är det vi behöver. Har jag har någon bug, men det är inte så höglevlad, tror jag. Eller kastar jag bort den? Kan jag göra det? Så kolla vårt... Först och främst ska vi lägga fram vår decoration. Jag tror att den... Där. Vi ställer den där. Bonk. Cubone. Yay. Där är du, Cubone. Där är din staty. Ja, då. Har vi... Jag tror inte jag har någon. För det var bara så här låglevliga grejer som kastade bort det igen. Japp.
det här är vårt team just nu. Det här är det vi får leva med. Vi kan kolla lite grann på om de får en uppgraderad grej kanske i och för sig. För vilken någon bra grej här. Jag har 200. Kolla den här. Det här är 143. Alltså. Nästan 1000 i källor där. Kan vi hitta något till som är lite bättre kanske. Det ska vara coolt att vi kan bumpa upp den där till 1000. Typ den här Krabbys. Jag kan få den. Så får Krabby bara en ny. Så här. Ja, vi har 1000 den HP. Och så stoppar den. Det får lämna till HP här sen också. Det blir nice. Coolt. Måste lämna in på Krabby. Och, eller i och för sig. Fick vi någon sån tidsgrej här. Den där var det vi fick, ja. Ja, men vi kollar på Krabbyn i alla fall. Så vi får kolla runt igen och bumpa upp honom. Men han blev jag med nu. Det var ju inte coolt. Det var inte coolt alls. Ja, men så. Bonk. Han hade också sagt att ha en grej här. I och för sig. Men vad tycker jag Cuba med en sån där? Det var ganska bra. Den där tar vi hit istället. Den var ju riktigt nice ändå. Okej, vi får kolla runt lite igen. Den kan ha wide. Ooh, kan ha den på leer kanske. Kan få den med den där. Ah, all right. Och så kollar vi. Det här är andra källan, tror jag. Jag vet inte. Japp, den var också. Den har lite sämre grejer också. Men det är helt okej. Helt okej med saker. Vi går på tilläggsbrillation. För då går vi hit, tror jag. Vi är lite under level här. Men jag tror det går bra. I och med att vi är så himla mycket, så himla hög defense. Och jag tror inte att det är något electric här liksom. Så det känns som det är electric som ska läga oss. Men kanske inte. Ja, just det, det är fighting. Fighting är inte. Ursäkta, surrounded. Ja, det är lugnt. Vi är inte rädda. Hopp. Hej då. Fast hej då. Defense upp. Snyggt. Nej, kolla, man inte ens skadat oss. Jag säger ju det. Dream team. Defense up. Ah, my champ. Okej, så. Var snabbare med de här grejerna egentligen. Ja, men det var en långsam debuff ändå. Så det är okej. Och hopp. Och hopp. Åh, så ja. Upp den där. Snabbt ska du gå. Pepper. En rapidash. Hör du? Och hopp. Och hopp. Ja, kolla, det gör ont för den, men det är lugnt. Det skadas inte ens. Nice. Bep, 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 bep. Ingen gillet igen, hör du. Nu ska vi träffa dig. Boink. Snyggt. Hör du? Nu lägger du ägg. Lägg ägg. Lägg av. Du har ingen chans mot oss. Vi är Dream Team. Yeah. Wow. Arcanine! Jag vill ha Arcanine! De är coola! De börjar med buffa oss! Au! Ska vi debuffa dem? Debuff! Åh! Åh! Nej! Du missar ju! Oh nej! Woho! Okej! Okay. Au! Defense! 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 Wow! Snap! Ah! Lägg av med det där, inte okej, kompis. Åh nej, Krabbit, nej! Ja, men det är lugnt. Våra källor klarar av det här, de har inga problem med de här. Lite smälla kan han ta. Har de agility? Coolt. Bubble och Ice Beam, come on. Come on. Skada oss inte ens. Och så kom Krabbit tillbaka nu. Han har den där boosten, så han kommer tillbaka snabbare. Nice. Debuff. Snyggt. Vi lyckades. Bubble. Harden. Och Ice Beam. Ah, då tar man ner sig till det. Det här är jättebra. Då klarar sig ju bra som helst. Nej, inte burn. Inte burn. Inte okej. Okay. Lägg av med det där. Lägg av med det där. Så. All right. Och hopp. Och hopp. Kolla. Krabby kan ta några smällar. Det är lugnt. Jag har inte kunnat ta ner källor här också. Wow, vänta. Är det... Nej, det var till. Det var min mindre också. Jag inte ska på min större. Hej, vi klarar det. Easy peasy. Lemon squeezy. Oh, då kommer vi ha en klar en till Pokémon gryta. Så vi får mer Pokémon. Level upp nu. Kom igen, Krabby. Ah, Krabby. Så nära. Var den bra? Kanske. Jag vet inte.
Lite. Ja, vi får kolla med den här i alla fall. Vi bör kolla med den här först och sen så får vi gå in i... Jag har väl equipped en sån grej. Det var så synd. All right, jag förstår. Coolio. Och så kolla våra gryta. Gud, vi har spelat in länge på den här episoden i scenen. Vi har spelat in jättelänge. Klipper ner ganska mycket. Men det är väl bra. Okej. Okay. Red stew, I like a new... Okej, okay. Coolt. L-size. Ah, nej, en slow bro. Slowpoke. Slowpoke blir det, va? Ja, kolla, slowpoke. Level 21. Mm, hej buddy. Bididi. En till vatten. I vårt dream team. All right, men vatten. Jag vill ju verkligen ha typ en... Med fire eller flying, vad jag hoppas på. Eller bug, eller vad som helst. I den vatten, psychic. Ja, ja, vi får göra en gryta till. Ska vi pröva sån här? Rainbow matter. Very precious ingredients that can subtle any other... Jag har en substitut för alla andra. Ja, tack för prenumerationen. Någon som prenumererade. Okej, okay, vi kör gula. Jag vill ha bara... jag vill ha insekter. Så tänker jag gula kanske. Hopp och hopp och hopp. Så. Det får bli en sån. Vi är också typ 6 gånger igen tror jag. Nej, 4. Ja, 4. Right, coolt. Vi prövar en gång till. Jesus vad jag var genomskinlig idag. Verkligen hela tiden. Ja, det spelar ingen roll. Vi kan pröva den här. Jag tvivlar starkt på det. Men vi går in där för kicks and laughs. För att det är roligt. För det är roligt, och ska vi se om vi kan klara av bossen här. Jag tvivlar starkt på det, för nu är det väldigt stor skillnad. Men vi har ju så pass mycket defense liksom. Så det kan ju vara det här med att vi kommer långt på det. Men nu känns det som att det är överkant liksom. Men vi ger inte upp. Vi gör våran grej. Vi ska ändå klara oss långt vet ni. Så att det här kan gå bra. Tror på oss. Åh nej. Åh, snap, den stod där inne. Okej, jag trodde det var en andra. Åh nej. Ursäkta. Hopp. Alltså Krabby får jättestryk alltså. Shit pomfrit. Krabby. Oh my god. Okej, nu blir det svårt. Jag säger ju det. Jesus. Aj då. Aja, frisk vågat hälften vunnit, eller hur? Man måste göra någonting med sina kära chansningar. Om man inte chansar, då vet man ju aldrig. Nu vet vi. Vi är lite underlämnade. Hej! Är det någon som vill slåss med Danne? Kul grej allihopa! Åh nej! Monkey, nej! Bonk! Yeah boy! Så den. Och så tar vi den. All right. Ska äga. Äga dem. Äga dem alla. Och en ice beam. Och en leer. Ja, ah, det är Krabby som fått mycket stryken. De andra klarar sipsat. En sån. Vad de nu är bra för. Du. Inte igen. Hör du? Au. Den kommer fly igen. Igen, innan vi kommer in och göra oss av med den tror jag. Men vi gör våra bästa. Wild Pokémon appeared. Bom. Skjut den. Boink. Au. All right, det är lugnt. Ja, det flyr. Tusan. Gud, den måste vara rare säkert. Ja, det är den säkert. Så det är säkert sådär att man kan, om man fångar kanske man kan. Eller man kanske man slåss ner den, kanske man fångar den. Är det något sånt? Jag har ingen aning. Tusan. Det är lugnt. Bom. Yeah. Ta buffen. Ja, det är bara ett område till som är bossen. Alltså det här känns svårt, men vi gör vårt bästa. Man kan inte begära mer av en person, eller hur? Buffet! Hej då! Lilla källor där. Lilla källor. Okej, buffa upp. Vi måste alltid buffa upp först. Sen buffa ner honom. Det funkar inte, tusan. Buffa ner honom, så är jag. Okej, det är lugnt. Så buffar vi upp oss. Au. Jag säger han. De ger oss till pisken då. Men det är okej. Vi klarar det.
Så ja, ner med dem. Ner med den onda. Ner med den vilda. Undrar vad bättre gubbar det här området då? Buff upp, buff upp, buff upp. Oh man, det är med champ. Oh nej. Oh nej. Krabby, gör din grej. Oh nej, vi är surrounded. Oh nej. Oh nej, okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi måste hålla upp. Oh snap. Aj då. Ta bort de små först, tack. Au. Au, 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 au. Au, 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 au. Wow, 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 wow. Ice, okay, ice, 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 baby. Wow. Ow. Okej, okay, kan vi ta bort den först? Buffa den. Bra. Ow. Okej. Okay. Och där var den bra Sheldon som är där till vänster. Åh, oh, nej. Det är den som får jättestryk just nu. Okej, okej. Åh, nej. Åh, oh, nej. Hur ska det gå? Stick, stick, stick bakåt, stick bakåt, stick. Ah, stick bakåt. Nej, fel håll. Nej. Åh, klart sig. Stick, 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 spring, spring. Inte in i hörnet. Nej. Sheldon, nej. Okej, okay, vi var ganska under. Men vi kommer inte till bossen, så jag känner mig duktig. Jag känner mig duktig. Den här har varit bra att ha, men jag tror nej. Vi spar våra grejer. Ja, det är lugnt. Åh, nej. På XP i alla fall. Det fick vi. Hej! Åh, så nära att få till sånt där. För det kommer bli en stor skillnad i våra team när han får den där. Shelder är lite så tveksam när ena. Men den här Shelder är lite mer OP. Faktiskt. Riktigt OP. 1000 i HP. Åh, så sjukt bra. Så sjukt nice. Åh. Åh. Ja, ja. Det var det här i alla fall. Men det här är kul. Det här är kul att spela. Och, spela. Och jag, det är så många gånger spelet kände jag verkligen fram emot att spela det. För det är... Det är spännande. Spännande nytt Pokémon-idé och det är spännande att spela in det. Jag spelar ganska mycket nu för jag ska resa bort och så. Så jag tror att ni kommer att se det ganska mycket. Så det verkar som tycker det är bra i alla fall. Så, yay! Hoppas att ni gillar det i alla fall. Skriv ner vad ni tycker. Lämna gärna en tumme upp ifall ni gillar den. Och sen så, det är jag som är Dano. Hej då!